litet morotsfolk. Det är en värld för sig, ge hit en morotstolk. Att kommunicera med en mikro makro yin yogi man. Det kräver kol, rot, ginseng, dadlar, dödlar flätat i varann. Plus en dag i lotusakt för kosmisk själskontakt. En yin-yang man behöver yin-yang-kost. Han ska ha yin-kastanj och cedron-yang-kompost. Tomater är inte någonting för mig, en liten yin-yang man. Men vatten, ja, om det är rent och bra och lagom yin-yang varmt. För då så mår jag yin-yang bra, blir så yin-yang glad. Timjan till lockar denna yin-yang le hela året runt. Men av stekt filé blir man så yin-yang sne. Plus att det smakar skum. För att få bästa sting så gör balanskompott. Som höger, vänster, syd och nord är detta en slags motpolskraft. För lingonting så bör du ha bredvid ett glas med fikonsaft. Och en sluken tesked höjd med en liten nypa fröjd. Yin yang li hela året runt. Men av stekt filé blir man så yin yang sne. Plus att det smakar skönt. Seden strikt och ren. För där får en yin-yang man ej se på flickoben. För då störs det sken som gör en yin-yang ren. Ett själsligt samförstånd. Men en femig frukt med extra femig lukt kan ge mig morotstånd. Det går ju med en yin-yang hast. Så kan det vara fel sorts blast.